klassiker på kommunerna. Thank you.
har utökat patrocineringen till 7 på målet 1. Målet görs nummer 16 på Jonathan Nordenmatt. Och sist men signeras nummer 3, John Arnold. Thank you.
15:35 i den andra perioden drabbas Macron av en utvisning på 5 minuter. Gästernas nummer 9, Andreas Kjell, som utvisas bortsett.
en minut.